Okej, så ett tema som är också en modul har rubriken medborgarforskning och aktivism. Och jag ska idag prata om vad medborgarforskning och aktivism, vad det finns för relation mellan de här två praktikerna. Och sedan så kommer vi titta på under kursens gång på många andra former av medborgarforskning. Men den här har ett speciellt fokus där jag har bedrivit en del forskning och där vi också ser en väldigt spännande utveckling inom medborgarforskningen som är driven inte av forskarna själva utan snarare får sin drivkraft utifrån universiteten och forskningen som samhällsinstitution. Och så min så att säga titel här är medborgarforskning, forskning, aktivism och öppenhet. Tre stycken centrala begrepp för att förstå den här kunskapspraktiken. Men innan jag går in på aktivism och medborgarforskning som aktivism så har man så att säga, tänker jag introducera kort, den så att säga konventionella bilden av medborgarforskning. Det som man då ofta, eller som i alla fall vi ofta kallar för forskarinitierad medborgarforskning. Detta är så att säga den form av medborgarforskning som man ofta stöter på. Det är den definitionen av medborgarforskning som är den liksom encyklopediska eller wikipediska definitionen av medborgarforskning. Och med forskarinitierad medborgarforskning så betyder det helt enkelt att forskare har ett forskningsproblem, ett forskningsområde eller en forskningsfråga. Och när man har definierat det här problemet så bjuder man in allmänheten att medverka i en begränsad aspekt av forskningen. Och det här kommer vi prata om på många olika sätt under kursens gång och hur detta sker. Men det som så att säga är medborgarforskningens mainstream eller det som gör medborgarforskningen har gjort medborgarforskningen så känd är egentligen en slags förlängning på den konventionella forskningen med skillnaden att icke-forskare bidrar på ett eller annat sätt till forskningsprocessen. Det som den här forskarinitierade medborgarforskningen kännetecknas av är att ofta då så är medborgarforskningsmomentet en väldigt avgränsad uppgift. Så låt säga att vi har ett stort forskningsprojekt som handlar om biodiversitet och fågelarter i Sverige, så har ju det teorier och metoder och en övergripande så att säga forskningsupplägg. Men allmänheten kommer bara in i en viss del av den här processen, till exempel att samla in observationer eller klassificera redan insamlat material. Och den här formen av medborgarforskning är konventionell på många sätt då, förutom att man blandar in icke-forskare i processen. Så det sättet som man då ofta utvärderar om det här har varit ett framgångsrikt sätt att forska eller inte på, gör man med forskningens vanliga så att säga kriterier. Och här är någonting då som man ofta då går på. Hur många vetenskapliga publikationer gjordes? Hur många studier kunde genomföras? Och hur mycket data samlade man in? Det är den typen av kriterier som vi ställer till vanlig forskning. Det här projektet gav 10 publikationer i 10 olika högimpact-tidskrifter. Alltså var det bra forskning. Och det gäller också för den här forskarinitierade medborgarforskningen. En annan sak som då är lite speciell är att man ofta då stoltserar med eller beskriver att vi har haft 1000 deltagare från allmänheten i det här projektet. Eller vi har haft 10 000. Eller det finns vissa projekt som har hundratusentals deltagare i projektet. Men många är mindre än så. Men det har också börjat bli lite av ett sånt här sätt, speciellt när man söker finansiering för forskning och så vidare. Och så kan man säga att vi har faktiskt så här stor publik. På samma sätt som man sociala medietjänster sponsrar med hur många användare de har och så vidare. Den här forskarinitierade medborgarforskningen, när vi tittar på den
Och det kommer ni också läsa om i litteraturen sen och se en sån här översikt över det här fältet, så har den fått som allra störst genomslag i naturvetenskaperna. Naturvetenskapen är de som så att säga är först ut på banan med detta. Det är de som är mest framgångsrika i att involvera åtminstone stora massor av deltagare. Så det finns tusentals människor som hjälper forskare att samla in fågelobservationer och artobservationer. Det finns hundratusentals deltagare från allmänheten som hjälper forskare att klassificera galaxer, som vi kommer att prata om lite senare idag. Och det är då naturvetenskapliga forskningsområden som har varit framgångsrika. Och det beror på att man har kunnat så att säga här har vi en enkel uppgift, på ett sätt enkel, som egentligen inte är enkel, men att bara till exempel samla in data. Det behöver man ingen mångårig utbildning i evolutionär biologi för att kunna rapportera in att jag har sett den här arten som förekommer här. Man behöver ingen doktorsexamen i astrofysik för att kunna skilja två olika bilder av galaxer från varandra och så vidare. Det vill säga, man reducerar och smalnar av den uppgift som man delar ut till allmänheten. Och det gör att man kan få ett stort, stort deltagare i ett antal. Och efter lunch kommer vi diskutera i detta under kunskapsideal, vad är det för kunskapsideal man har när man tänker sig att vem som helst i princip kan delta. Det som har hänt är att det här kommer vi också titta på i en annan föreläsning, men det här är någonting som har funnits länge inom naturvetenskaperna. Men det är först då på senare tid som det här har blivit väldigt synligt. Till och med Vetenskapens värld har ett inslag som handlar om naturvetenskaplig medborgarforskning. Och det här är någonting som vi läser mer och mer om, och de här projekten görs också synliga och gör sig själva synliga på ett nytt sätt. Men här finns det då, eftersom detta följer den ganska konventionella akademiska kunskapsproduktionen, så ligger det här i, så att säga, drivs detta från den redan etablerade institutionen, universitet, högskolor, forskningsinstitut och så vidare. Och är så att säga kvar i, fast kvar i kanske inte rätt begrepp här, men är så att säga inom den ram och den plats i samhället som vi tänker oss att forskningen har. Det vill säga, vi finansierar ofta forskning med allmänna medel, skattemedel och så vidare. Forskningen bidrar till den allmänna kunskapsproduktionen och i sin tur sedan utbildar människor och så vidare. Och medborgarforskningen i den här formen befinner sig inom, så att säga, den här institutionella ramen som all annan forskning också befinner sig i. I grova drag. Men det som jag ska prata om idag, och anledningen till att jag gör den här utsvävningen, är att det finns en väldigt många intressanta kontraster mot den konventionella forskningen när vi då tittar på medborgarinitierad medborgarforskning. Det är många dubbel, lite tårta på tårta här. Eller, vad man då kan säga, aktivistdriven medborgarforskning. Och det som kännetecknar aktivistdriven medborgarforskning är först och främst det enkla faktumet att det är just medborgarna själva, eller civilsamhället som är ett annat sånt begrepp som man använder ofta, som säger här har vi ett kunskapsproblem. Det vill säga, definitionen utav forskningsfrågan sker utanför akademin. Och här finns det ju då så att säga en institutionellt utanförskap. Vissa då som är institutionalister i sitt sätt att tänka skulle säga, ja men då är det inte forskning. Om det inte sker på universitet och lärosäten eller forskningsinstitut så kan det omöjligt vara forskning. Om det inte görs av forskare som är utbildade och har examen inom detta så kan det inte vara forskning. Då är det en annan kunskapsform. Men så enkelt
är det ju inte. Och det skulle vara en väldigt missvisande sätt att skilja ut och definiera vad forskning kan vara. Så medborgarinitiativ är ju någonting som finns över hela civilsamhället. Människor tar initiativ till att protestera när man ska hugga ner skog. Människor tar initiativ till att tycker att trafiken är hemsk här i Göteborg, vilket den är. Det finns medborgarinitiativ som Göteborgs stad till exempel har ett sånt, Göteborgs initiativet tror jag det heter, men jag kan ha fel. Där man kan gå och lägga förslag på vad kommunpolitikerna ska göra med sådana. Vi ska bygga fler lekparker, vi ska ha mera idrottsarenor och så vidare. Så medborgarinitiativ ser vi hela tiden, och det är någonting som är centralt i de västerländska demokratierna. Att vi tänker oss att vi har ett levande civilsamhälle som mellan de här valen som sker var fjärde år är aktiva medborgare som driver frågor som relaterar till människors vardag och så vidare. Och som också relaterar till stora övergripande processer. Vi ser liksom Greta Thunberg som har blivit en symbol för att medborgare och civilsamhället så att säga tar initiativ för att faktiskt säga åt politikerna runt om i världen att vi måste göra någonting åt den globala uppvärmningen. Och ibland så tar de här medborgarinitiativen, de är ju så att säga, befinner sig utanför universitetet som institution, vilket gör att det finns egentligen ingen så att säga belöning för att forska. Vi som är forskare, om vi forskar bra så får vi, publicerar vi artiklar och vi kanske får mera forskningsmedel och vi får mera intressanta arbetsuppgifter och vi kan avancera i våra karriärer och är vi riktigt duktiga så kan vi bli professorer en vacker dag och så vidare när vi forskar. Så det finns väldigt starka incitament inom universiteten och lärosätena som strukturer och som institutioner att uppmuntra att man ska forska, och vi tänker ofta att forskningen sker i slags egen syfte att föra kunskapen framåt och så vidare. Men när medborgare initierar forskningsprojekt så kan det ju givetvis vara för att man tycker att kunskap är intressant som sådan. Men i de allra flesta fall så vill man då i den här problemformuleringen som vi ser här, så ligger det ofta ett socialt eller samhälleligt problem. Eller, och med samhälleligt eller socialt problem så kan vi vara breda i den definitionen och inkludera miljöproblem och så vidare. Så oftast så börjar den medborgarinitierade medborgarforskningen med att någonting är ett problem i det samhälle och det liv som vi lever. Så det som är vanligast förekommande här är egentligen olika typer av miljöforskningsprojekt. Det som påverkar människor i sina vardag kan vara sådana saker som dålig luft, mycket avgaser, närhet till industrier, miljöförstöring. Men det kan också vara sådana saker som att man hugger ner vacker skog som kanske nödvändigtvis inte påverkar människors hälsa, men som påverkar vår, så att säga, att vi vill omge oss med vacker natur. Men det kan också vara som reaktioner på att någonting händer i samhället som skapar problem för människor. Och det som är intressant med när man i en slags i aktivisternas verktygslåda, om man säger så, det finns ju många typer av aktivism, så har det dykt upp och blivit allt mer populärt just att använda forskningen som ett av många verktyg. Forskning och kunskapsuppbyggnad i, så att säga, kombination med andra aktivistiska metoder som inte nödvändigtvis utesluter varandra. Men däremot, och det här ger den här aktivistiska medborgarforskningen ett större spelrum eller frihetsrum kan man säga, än vad den konventionella forskningen gör. Så den konventionella forskningen, den har ju väldigt strikta krav på sig att just inte vara aktivistisk, även om det finns undantag här också då, men för en forskare att gå ut och driva politiska agendor, det anser man inte riktigt vara forskningens uppgift. Forskningen ska ge oss kunskap, medan
baserat på den kunskapen så ska politiker fatta beslut i andra processer. Alltså, man tänker sig att universitet och lärosäten så att säga har ett eget rum här borta och det finns gränser mot andra domäner i samhället, politiken, aktivismen och så vidare. Och forskare får ofta kritik om de går över den här gränsen. Man säger att den där forskaren är inte objektiv, den här forskaren är inte, gör inte sin uppgift eftersom han eller hon också är aktivister. En forskare som driver en aktivistisk agenda till exempel, tänker vi att det är ingen bra forskare. Men de här medborgarprojekten då, som uppstår runt omkring oss i samhället, och jag kommer snart in på att ge exempel och då blir det mycket tydligare. De har ett mycket större manöverutrymme här att säga att nej, men vi har sett ett problem här i våran stadsdel med nedskräpning eller dålig luftkvalitet. Vi vill göra någonting åt det. Och då måste vi skapa kunskap. Så då kan man blanda aktivism och forskning på väldigt spännande sätt. Men många tänker då instinktivt sådär att ja, men aktivism, det kan ju aldrig vara bra forskning. De här två sakerna går inte att förena. Och det kan man ju tycka, men om man tittar på de här projekten mera i detalj så ser man att ofta så är de oerhört rigorösa vetenskapliga studier. Och ibland till och med mera rigorösa än vad forskarna själva är vana vid. Och det beror på att vanlig forskning, där har vi så att säga ett system där om jag kommer fram till någonting och har gjort en studie så granskas det av andra forskare. Det är peer review-systemet är det som så att säga ger oss en kunskaps, en kontroll av kunskapens hur väl den stämmer. Och det här är ju inte aktivistisk medborgarforskning beroende av. Aktivisterna behöver inte skicka till en vetenskaplig tidskrift och få in en artikel där. Det är egentligen ointressant på många sätt för de här projekten. Utan deras mätningar och studier och så vidare kommer ju prövas i helt andra domäner av samhället. Till exempel, om jag vill stämma trafikkontoret i Göteborg och säga ni är ansvariga för lungskador på grund av att det är för mycket avgaser. Då går jag inte till en vetenskaplig tidskrift utan då får man gå till en domstol och man får kanske hitta advokater och åklagare och så vidare. Och inom de här andra domänerna så finns det andra krav på kunskapen. Och ibland så kan de vara till och med striktare än forskarnas. Vi som är forskare, vi sysslar ofta med osäkra resultat, vi försöker bryta ny mark och så vidare. Och den kunskap som vi har, många forskare säger, ja men det här vet vi ingenting om och så vidare. Alltså vetenskaplig kunskap präglas ganska ofta av en stort mått av osäkerhet. Men osäkerhet kan ju inte bara förekomma på samma sätt i en rättssal. Då ska vi döma vem som är skyldig, vem som är skadeståndsskyldig till exempel. Om man har gjort någonting, ett miljöfarligt utsläpp. Och då måste man ha väldigt säkra fakta, om man säger så. Så det som kännetecknar den aktivistiska medborgarforskningen är då att man så att säga har ofta ett rättvisebaserat mål snarare än ett forsknings- och kunskap för kunskapen i sig mål. Och det ofta handlar det om det som man då skulle kunna kalla för tillämpad forskning, att man så att säga belyser ett problem, ofta med redan upparbetade metoder och teknologier och så vidare. Snarare än grundforskning. Alltså, vi ser inga medborgarinitierade partikelacceleratorer som försöker förstå hur fysikens grundvalar och så vidare. Utan snarare så handlar det om att man försöker belysa och vill lösa och beforska ganska konkreta problem som ofta ligger nära människors vardag. Och så det största genomslaget då är inom miljövetenskap och då handlar det ofta om utsläpp och så vidare. Vattenkvalitet, luftkvalitet, folkhälsa. Men medborgarforskning som aktivism kan också vara ett sätt att uppmärksamma vad som händer och försiggår i resurssvaga områden.
Men det är inte alltid så. Men till exempel så när det kommer till att lyfta miljöproblem i vissa stadsdelar eller folkhälsoproblem i vissa stadsdelar, så har medborgarforskningen då ofta används som ett sätt att säga att här har vi ett problem, titta här, här är luften dålig, här är vattnet dåligt, här är det mycket brottslighet, eller här är det, detta och detta, någonting som påverkar människor. Jag har tagit, jag har tre stycken exempel här på de här bilderna, och jag tänkte att jag skulle visa det i webbläsaren istället, så får man det lite mer dynamiskt. Så ett exempel på ett sånt här medborgarinitierat projekt är det svenska projektet Luftdata, luftdata.se. Och det här projektet är modellerat på ett, en tysk föregångare som heter Luftdaten, och bygger väldigt mycket på samma koncept. Så problemet som driver den här gruppen av medborgare är luftkvaliteten. Vi har så att säga i, framförallt i städer, men också i närheten av industrier och så vidare, så har vi utsläpp från bilar och från industrier och från värmeverk och så vidare som släpper ut partiklar i luften. Och de här partiklarna är inte så hälsosamma att andas in. Det finns vissa, globalt sett så ser vi hur länder som Indien och Kina till exempel, vissa av de här städerna som New Delhi, eller det går knappt att andas överhuvudtaget i de här städerna för att de är så, har så höga partikelhalter. Men partikelhalter och till exempel luftkvaliteten i Göteborg, det är någonting som Göteborgs stad mäter. Och de har, det finns liksom miljökontoret se till att vi mäter detta med regelbundna intervaller. Men i Göteborg finns det bara 4 eller 5 sådana här mätpunkter. Det finns en i Gårda, det finns en på taket på Femmanhuset i Nordstan, och sen så finns det några mobila enheter som man flyttar på. Så vad Luftdata gör, eller det ursprungliga problemet då i Tyskland, är att i staden Stuttgart så är det dålig luft. Men det finns ingen data på hur dålig luften är, förutom då stadens egna officiella mätningar som man menar är, den är alldeles för bristfällig. Luften kan vi inte mäta på 3 platser i Göteborg, utan vi måste mäta detta mycket noggrannare på gatunivå, och vi vill kunna belysa hur bra luften är. Så vad man gör, modellerat den här tyska i projektet Luftdata, är att man bygger ihop en sensor som mäter partiklar i luften. Och där ser vi på den här bilden. Den består av 2 stycken avloppsrör här som man kan köpa på Biltema i Sverige om man vill, som är billiga. Och sedan så finns det här en sensor som via den här slangen suger in luft och analyserar partiklar som är på PM10 och PM2,5. Det är alltså jättesmå partiklar som vi inte kan se, men som är skadliga att inandas. De kommer bland annat från dieselmotorer, men också från förbränning av alla möjliga saker. Förbränning av sopor, förbränning av ved och allt möjligt. Och sedan då, när den här mäter, så finns det ett litet chip här som skickar mätresultaten till en hemsida. Och det gör den i realtid. Så om man klickar på den sidan här så kan vi gå in och så kan vi klicka på hur ser läget ut. Och då får vi en karta. Varje prick på den här kartan är en sån här mätstation som medborgarna bygger själva. Som man sätter upp på sitt eget hus. Och så mäter man luften. Jag har en sådan på, utanför mitt kontor här borta som jag har byggt själv. Och genom att sätta upp den så kan man i realtid skicka data om luftkvaliteten. Och vi kan ju zooma in här på Göteborg eftersom vi är här idag. Det ser väldigt grönt ut idag, så att det ska vara hyfsad luftkvalitet tror jag. Men i Göteborg just nu, nu ser jag om min dator hänger med här. Oj, nu kommer vi väldigt långt in här. Ja, vi kanske hamnade, vi hamnade i Partille där. Där finns det en i Partille. Men här ser vi Göteborg centrum. Och de här prickarna här,
visar grönt just nu, vilket betyder att det är bra luft. Det vill säga att vi har under, nu vet jag inte exakt hur den här skalan går, men rött och lila är väldigt dålig luft helt enkelt. Och på varje plats här så finns det uppsatta sensorer som då är realtid. Så vi kan klicka in, vi ska se, vi är nu ungefär här. Och här ser vi ett väldigt så PM10. Har vi bara 3 mikrogram per kubikmeter i luften. Vilket är helt okej värde. Men om vi zoomar ut här så kan vi se då att andra sådana här medborgarforskare. I, här har vi till exempel ett gäng som sitter i England. De är, och här har vi en, det här är i Hastings i England. Och här har vi en sensor. Om vi klickar på den så ser vi att vi har nästan 300 istället här. Så just nu så är det, rapporterar den här mätstationen här att det är väldigt dålig luft. Och i Hastings, nu vet jag inte hur det ser ut i Hastings, men kanske så mäter staden Hastings eller kommunen eller vad det nu är luften här. Eller så gör de inte det. Så det som händer här är att allting, all denna forskning sker helt utanför universiteten. Och den är initierad av aktivister i Tyskland, den har spridit sig till Sverige, den har spridit sig till England, den har spridit sig till Indien till och med, om vi zoomar ut här. Och den bygger på att man med hjälp av enkla teknologier, att bygga en sån här sensor. Vi har till och med några mätstationer här i Indien och här visar det mycket mer rött än vad det gör i Sverige. Så att sätter vi det här i ett globalt sammanhang så kommer de här sensorerna visa väldigt olika. Här har vi en, är det här, Förenade Arabemiraten, har vi en sensor här också. Och sättet som man så att säga då kan bli en del av den här rörelsen som i någon mening har som övergripande mål att förbättra luftkvaliteten och människors levnadsvillkor så att man kan andas och så vidare. Så kan man gå med här och så kan man istället för att, eller inte istället för, men som ett komplement till att vilja att påverka sina lokala politiker eller att protestera på gatan eller att sätta upp flygblad och pamfletter och alla dessa olika verktyg som vi har i hos aktivisterna i deras verktygslåda, så kan man dessutom bygga en sån här sensor. Man kan köpa komponenterna och det finns instruktioner hur man bygger ihop den och sätter upp den. Och så kan man börja bidra med forskningsdata. Och den här forskningsdatan då är i vissa, på vissa platser i jorden så är den bättre än den officiella statistiken. Det finns fler sensorer, det sker mätningar med, även om det här är billiga sensorer som kanske inte är de allra bästa i någon slags sådär, de är inte så hyperexakta som vetenskapliga instrumenten då är, så är de tillräckligt många. De är tillräckligt exakta för att åtminstone skilja ut och säga att just nu så kan vi inte andas här i New Delhi. Det är direkt hälsofarligt att gå på gatan i New Delhi utan en ansiktsmask. Medan just nu så är det ganska okej. Okay. Och om man går in här lite då och då så kan man se olika trender. Ibland beroende på väder, beroende på hur mycket trafik det är för tillfället, så kommer det även i Europa här i många städer, framförallt här i Beneluxländerna som är väldigt tätbefolkade, mycket trafik och så vidare, så får vi perioder utav direkt hälsofarliga nivåer utav partiklar. Och detta då, å ena sidan så konventionella miljöforskare är inte så här superintresserade av detta, utan de tänker att ja, en billig sensor som kostar 300 kronor att bygga ihop och så vidare. Vi har bättre saker när vi ska forska. Men ur ett aktivistiskt eller civilsamhälleligt perspektiv så har det här visat sig vara väldigt framgångsrikt. Så i Stuttgart till exempel så har man stämt borgmästaren för så att säga allmänfarlig skada eller personskada eller någonting sånt här. Jag vet inte exakt vad åtalspunkten var. Jag ska länka till den artikeln sen i modulen. Men man använder sig av den här datan för att påverka den lokala situationen och säga att
här är det inte tillräckligt bra luft. Ni som är politiker måste göra någonting åt detta. Förbjud dieselbilar. En stor debatt i Tyskland, ska man förbjuda dieselbilar eller inte? Och så vidare. Men vi har också den i Sverige med dubbdäcksförbud och så vidare. Så här ansluter man sig till miljöpolitiska frågor med hjälp av forskningsdata som man har skapat helt utanför institutionen, den institutionella vetenskapsproduktionen. Ett liknande exempel som är äldre, som redan började på 90-talet, heter Louisiana Bucket Brigade. Och jag kommer också ha en artikel som handlar om detta, som vi ska läsa om specifikt om Louisiana Bucket Brigade. Det här är en organisation som startade i USA och har framförallt blivit väldigt stor och har vuxit väldigt framgångsrikt i området kring Louisiana och i USA, där vi har mycket petrokemisk industri. Och här finns det också då en dimension av att det bor människor på platser runt omkring i Louisiana som inte har råd att flytta till bättre områden, helt enkelt. Ofta så är det svarta amerikaner, det är människor som har låga inkomster, som på något sätt är drabbade men inte har kan göra så mycket åt sin situation. Och Louisiana Bucket Brigade är på ett sätt en väldigt konventionell aktivistgrupp som ofta protesterar utanför parlamentet, kanske är delstatsparlamentet, och håller upp skyltar och säger ni måste stoppa den här petrokemiska industrin och så vidare. De arrangerar olika typer av protester, namnlistor och så vidare. Men det som de gör då, som är väldigt intressant ur medborgarforskningsperspektiv, är att de var väldigt tidigt ute med att skapa egna buckets, hinkar, och vi ska se, som för att mäta och visa hur luftkvaliteten är dålig. Och nu har jag ingen bra bild på detta, men de gör liknande saker då, där de mäter luftkvaliteten i närheten av de här industrierna, visar att de innehåller toxiska, ibland så kallas det här området för Cancer Alley, för att de har en mycket högre frekvens av olika cancerformer på grund av den här nedsmutsningen. Och det man gör är att samla in luftprov som man analyserar, och sedan så använder man dem för att helt enkelt åtala de petrokemiska företagen och säga ni har orsakat den här skadan, vi kräver si och så här många tusen dollar per medborgare så att vi har råd att flytta härifrån. Ni måste ge oss det här skadeståndet, helt enkelt. Ett annat exempel som också bygger på en liknande här är Safecast. Och det här är intressant för att Safecast, det här är ett japanskt projekt, japanska aktivister som när Fukushima-reaktorn fick en härdsmälta på grund av en tsunami, så släpptes det ut radioaktivt nedfall helt enkelt runt omkring Fukushima. Och då blev det japanska folket givetvis oroliga. Var är det strålning? Kan jag äta maten? Kan jag dricka vattnet? Kan jag vistas utomhus? Kan jag komma tillbaka till mitt hem? Och så vidare. Men regeringen, den japanska regeringen, sa att det är ingen fara. Håll er bara på ett avstånd från Fukushima så kommer ingenting att hända. Men det här liksom stillade inte japanernas oro, utan de ville veta exakt var är det stark strålning så att vi vet precis var vi kan vara och åka och så vidare. Men den japanska regeringen vägrade att släppa den här datan som de samlar in. Den japanska regeringen fick hjälp med amerikanska helikoptrar och att mäta, och allting var väldigt noga och påkostat, men man släppte liksom inte kunskapen fri så att människor själva kunde gå in och se var någonstans är det strålning och inte. Så då gjorde man så
i att man startar gruppen Safecast. Och man börjar helt enkelt mäta strålningen själv. Och det som vi ser på den här bilden här är deras mätare. Så man köpte Geiger-Müller-rör för att skapa radioaktivitetsmätaren. Och sedan så byggde man en liten mikrodator här som man fäste den på. Och sedan så kunde man ta den här Geiger-mätaren då, som var hemmabyggd, och fästa på utsidan av bilens fönster. Man liksom klämde fast den i fönstret så. Och sedan så åkte de med de här mobila Geiger-mätarna runt omkring Fukushima och mätte upp helt enkelt vad är strålningsnivån här. Och sedan så publicerade man den här datan. Här ser man till exempel en bild på när de sitter och bygger de här mobila Geiger-mätarna. Och det finns också, man kan själv bygga en sån och köpa de olika komponenterna och så kan man bygga en sån här låda. Och sedan så publicerar man den här datan och så här och här kan man åka, här är de här strålningsnivåerna. Och då så satte man sån press på den japanska staten. Så att man tvingade den japanska staten att publicera sina data. Och det som var intressant var att de överensstämde ganska bra med de officiella. De som hade samlats in med de här dyra amerikanska helikoptrarna visade ungefär samma värden som de här hemmabyggda sensorerna visade. Som går att bygga för, ja, de kostade säkert ett par tusen att bygga i sitt ursprungsutförande. Jag skulle vilja bygga de här billigare. Så det är ytterligare ett exempel på att man börjar i ett socialt problem, en oro för strålning, en oro för att vad man ska göra och hur man ska så att säga vad som är fakta. Och sedan så startar man helt enkelt ett medborgarforskningsprojekt. Och det som är intressant med detta är då att man kan tänka sig att aktivism och så vidare. Vi har en föreställning om att aktivismen så att säga egentligen inte har med vetenskaplighet och data och kvalitet och så vidare att göra. Men det som vi ser i nästan alla av de här medborgarforskningsprojekten är att man är extremt pro-vetenskap. Eller här skriver Safecast. Safecast is pro-data. Det vill säga man anammar den så att säga vetenskapliga metoden väldigt mycket och talar väldigt varmt om den vetenskapliga metoden. Så i det här fallet så kan man ladda ner all data, man kan se precis deras analyser och så vidare. Man kan till och med bygga deras instrument för att replikera detta. Och man säger då att vi vill berätta sanningen om strålning eller sanningen om luftkvalitet eller sanningen om avgaser eller den petrokemiska industrin. Och det är vårt så att säga primära verktyg för att säga här har vi problem. Genom att beskriva problemet med vetenskapliga metoder så kan man tvinga fram en social förändring. Och här finns det då väldigt många intressanta saker man kan titta på. Man kan titta på vilka är det som driver de här projekten, och ni kommer säkerligen få titta runt på den här kursen på olika projekt och se vad de har gjort och så vidare. Vilka är personerna bakom de här? Vad har de för kunskaper och bakgrund som då gör det möjligt för dem att faktiskt driva väldigt avancerade studier, väldigt avancerad medborgarforskning? Och hur tas sedan den här kunskapen som man genererar, hur tas den emot i olika ställen, i olika sektorer? Ibland så används den här kunskapen i domstolar och i rättsprocesser. Ibland så blir forskarna intresserade och tycker att det där var intressant. Det där kanske jag kan dra nytta av i min forskning. Och ibland så får de här organisationerna kritik för att ni är ju aktivister, ni är riktiga forskare. Era data är gjorda med hemmabyggda instrument och så vidare. De visar ingenting rätt. Så för varje sån här projekt så finns det intressanta historier som både säger någonting om hur man kan bedriva aktivism i samhället, men också säger någonting om hur vetenskaplig kunskap kan bli en del av de här aktivistiska processerna och hur vetenskaplig kunskap värderas av andra än bara forskare.
Vi vet väldigt mycket om hur vi forskare jobbar och så vidare. Vi har våra vetenskapliga data, vi gör våra artiklar, vi publicerar dem och de granskas av andra forskare. Men här helt plötsligt så får vi, man använder sig av vetenskapliga metoder, vetenskapliga instrument, fast oftast är de billigare och så vidare. Men man bedöms inte nödvändigtvis på vetenskapens arena, utan man bedöms av domare, man bedöms av politiker, man bedöms av så att säga en massa andra, eller allmänheten, och det här kan få väldigt stor spridning när det väl så att säga börjar hitta saker som forskarna inte har hittat. Vi kanske hittar några gator här i Göteborg som har jättedålig luftkvalitet som Göteborgs stad själva inte hade upptäckt. De visste inte att det var så mycket trafik där, eller de visste inte detta. Då helt plötsligt görs en upptäckt av medborgarforskare som sedan kan få stora konsekvenser för hur vi planerar trafiken. Man kanske till och med stänger av de där gatorna. Så det var en slags första översikt och introduktion till vad, hur medborgarforskning kan se ut när den är så att säga i gränslandet till aktivism eller är aktivism, och när den också initieras av icke-forskare.